Ja, Robin Adolfsson, han var inte mäktig nog att klippa Mattis den här helgen, utan det är... Ja, Robin, ja. Vi säger väl grattis till en andra plats i alla fall, ja, va? Vi får väl göra det. Ja, vi har kämpat hårt för den, har vi gjort. Var lite kvar att jobba på bilen, den är väldigt sladdig när det är krokigt. Ja. Så har vi ju lite att bygga på för framtiden. Mattis har åkt riktigt jäkla bra idag, måste vi säga. Ja. Över förväntan. Ja. Så det var inte så lätt som man kunde tro idag. Nej, vad blir nästa tävling? Jag har hatten av till honom. Så. Ja, vad blir nästa tävling nu då? Vad sa vi? Ljungby, va? Midsommardansen. Sprinten i midsommardansen. Ja. Och Dackefejden sen. Ja, ja, precis. Då syns vi då. Ja, så då har vi lite mer mil i baken. Ja. Så då jävla. Ja, tack ska du ha.